Återigen så träffas vi här för ett nytt program. Ett program idag som ska handla om en vikarierande socialsekreterare som har jobbat i ett antal kommuner runt om i Sverige. Jag inleder så här för att ni ska kunna förstå vart programmet lutar åt någonstans. Jag upptäckte att föregående handläggare bara suttit och betalat ut pengar till alla utan att klienterna behövde uppvisa ordentliga, nu kommer det, bankkontoutdrag. Vem som var bankkontoinnehavare på de dokument som lämnades in. Ej heller fanns det ofta bankens namn på dokumenten. Och man kunde ej heller se utskriftsdatumen på de här bankkontodokumenten. Och detta är då dokument som kommer in till en vikarierande socialsekreterare som ville följa socialtjänstlagen. Och socialtjänstlagen är ju till för oss alla och framförallt vill vi ju känna oss ha en stor trygghet, en rättssäkerhet. Men ibland är det så att det är en tystnadskultur på olika myndigheter och det gäller även privata företag också. Nu i det här läget när Maria Rennerstam som jag har framför mig här har skrivit en bok också som heter En socialsekreterars bekännelse. Där har vi den. Och den boken kommer vi att prata om efter ett tag. Och lite längre in i den här intervjun. Det är nämligen så att när man har jobbat som vikarierande socialsekreterare så är det olika chefer som talar om för en hur arbetssituationen ska se ut, vilka instrument, metoder som ska tillämpas. Och i en av de skånska kommunerna som Maria Rennerstam jobbade i så blev det problem när Maria ville tillämpa socialtjänstlagen lika på alla. Det är nämligen så att det är så det ska gå till. Och i det här fallet så fick ju Maria problem när hon ville följa socialtjänstlagen så att alla bidrag som gick ut till människor behandlades på samma sätt. Samma korrekta sätt. Så att det blev rättssäkert. Nu var det så att i en av de skånska kommunerna så blev det ett stort problem. När de riktiga reglerna som ska gälla för alla inte fick användas. Och chefen på den här skånska kommunen sa till Maria att man skulle egentligen se lite annorlunda på olika människor. Och det var väl inte riktigt det som Maria tyckte var bra. För då blev det inte rättssäkert på alla punkter. Och jag läste ju upp texten innan från Maria. Och hon ska ju berätta mer om vad som har hänt i den skånska kommunen som hon har jobbat i. Där man inte då ville följa socialtjänstlagen exakt så som den är skriven. Och exakt så som Maria ville att lagen skulle tillämpas för att hon ville fullfölja det som hon var satt för att sköta, det som hon var betald för att sköta också. Att göra ett arbete enligt socialtjänstlagen. Maria har startat en namninsamling på Facebook. Och namninsamlingen heter Telefonsamtalen till socialkontoren måste spelas in för att öka rättssäkerheten. Det är vad den här intervjun ska handla om idag också. Välkommen till programmet Maria Rennerstam. Tack! Varför gör du den här namninsamlingen? Vad är det som har hänt tidigare? Jag vill säga att jag har jobbat på olika kommuner. Och jag har haft både inkompetenta, rädda, ängsliga chefer. Och sen har jag haft fantastiska chefer som har haft ryggrad. Och som har låtit en anställd göra misstag utan att bli dömd. För hårt dömd. Så att det är en blandad kompott. Jag har både haft både jättefina arbetsgivare
och rent ut sagt inkompetenta, rädda arbetsgivare. Och det märker man på arbetsplatsen. Den här rädslan, ängslan, osäkerheten hos vissa chefer, den smittar av sig på arbetsmiljön. Det ska inte vara ett lotteri om du ska få hur din arbetsmiljö ska vara, beroende på vilken inkompetent eller kompetent chef du har. Så det här är att jag tar upp den här nu, det här är absolut i allra högsta grad inte bara en fråga om rättssäkerheten, utan också en fråga om arbetsmiljön. Det pratas mycket bland politiker om allas lika värde. Och då tycker jag att allas lika värde också ska gälla på arbetsmiljön, oberoende vad man har för chef. Och genom att spela in telefonsamtalen så kan man uppnå målet lite bättre om att alla ska ha samma arbetsmiljö. Det jag utsattes för i en skånsk kommun kunde jag inte. Jag var totalt avväpnad. Jag kunde inte motbevisa min oskuld för att jag var redan körd från början på grund av att jag hade en nyanställd chef som började drygt en vecka efter min anställning. Den här chefen var totalt ny, aldrig arbetat som chef tidigare, arbetat som socialsekreterare i en annan skånsk kommun med ett annat datasystem. För vissa kommuner, alltså kommuner har olika datasystem. Det finns ungefär 4-5 datasystem som alla de här 290 kommunerna i Sverige jobbar med. Men alla 290 kommuner har ju inte samma datasystem. Så när jag kommer till den här anställningen som börjar, jag vill inte säga vilket år för jag vill inte peka ut kommunen, men jag kommer och jag upptäcker, och jag vet att jag kände ängslan. För jag kände att nu måste jag städa upp efter föregående handläggaren. Föregående handläggare hade i stort sett, 98% bara suttit och betalat ut försörjningsstöd, det som innan hette socialbidrag. Kärt barn har många namn. Det heter även försörjningsstöd och ekonomiskt bistånd. Och båda de orden är före detta socialbidrag. Och den här kommunen hade ingen första gruppchef eller första socialsekreterare. Det har aldrig hänt mig på tidigare socialkontor att man inte har en gruppchef. Första socialsekreterare kan det också heta. Och där har vi förklaringen till varför föregående handläggaren, vars ärenden jag ärvde, jag tog över 60 klienter, bara i stort sett 98% bara satt och betalade ut försörjningsstöd på felaktiga grunder, på vaga grunder. Det var bankkontoutdrag där jag inte såg bankkontoinnehavarens namn, bankens namn, bankkontonumret, utskriftsdatumet. Jag kände hjärtklappning. Jag kände att nu måste jag städa upp här. Och vem är det som alla 60 klienter kommer tycka illa om? Maria Rennestam. För jag kommer framstå som den hemska häxan som nu ska rätta till. Man hade inte heller behövt lämna in bankkontoöversikt, så man ska veta hur många bankkonton man har. Man kan ju ha 20 konton hos en bank och så bara redovisar man ett konto och så har man kapitalkonto och man har lönekonto och man har aktiekonto och allt möjligt som man inte redovisar för socialkontoren. Det här är väldigt basala krav. Det här är krav som till och med en socionomstudent får lära sig under sin praktik. Så det är inget kontroversiellt att ställa de här kraven. Och de här bankkontoöversikterna ska uppdateras minst en gång om året. Så en gång om året lämnar man in bankkontoöversikt. Sen är det ju så att det är upp till varje kommun att bestämma om den här kommunen kräver att man lämnar in bankkontoutdrag varje månad. Det är ingen lag som säger att det måste lämnas in slaviskt varje månad. Det är upp till socialnämnden, till politikerna i den kommunen att fatta det beslutet.
I den här skånska kommunen så hade politikerna fattat beslut att man ska lämna in bankkontoutdragen varje månad. Vilket de andra socialsekreterarna i det här socialkontoret hade gjort. Men inte han vars ärenden jag ärvde. Så det var inte så att jag försökte ändra på policyn på det här skånska socialkontoret. Det fanns även en jobbsökarlista som socialkontoret tillhandahöll med 22 linjer. Och det är någonting som kommunerna har, de tillhandahåller, att man ska redovisa vilka jobb man har sökt. Och det är 22 linjer, det är standard, därför att det är 22 jobb i månaden. Det vill säga ett jobb per arbetsdag. Och det är inte jag som har skrivit i den här kommunen de här linjerna som de tillhandahåller i receptionen. Utan det är 22 linjer och då är det ju 22 jobb, tänkte jag. Till min förvåning så var det människor som sökte 5 jobb i den här lilla kommunen. Och det är en liten kommun, jag vågar knappt avslöja hur många invånare. Nej, vi kan vänta med det, eller vi tar inte men upp det är det alls. Väldigt, den är väldigt liten. Och jag upptäcker ju de här misstagen och får ju liksom skriva ett myndighetsbrev till alla 60 klienter. För den här månaden, jag är nya handläggare, jag kommer ge dispens på en månad. Ni kommer alla bli beviljade ekonomiskt bistånd för den här månaden. Men inför nästa månad så kommer jag kräva in rätt underlag. Och det är 22 jobb ni ska söka. Och det är större delen av Skåne, upp till en timmes pendelavstånd. Det är bra kollektivtrafik i Skåne. Och det ska vara varierande jobb. Ni ska inte bara söka jobb som inom hemtjänsten eller personlig assistent. Och jag ska inte säga att det står 22 linjer där det står personlig assistent. Utan det ska vara varierande. Och är ni inte utbildad till finsnickare så ska ni inte söka jobb som finsnickare. För då vet ni att ni inte får jobbet. Och söker ni jobb exempelvis på Bauhaus, då ska ni ange vilken tjänst ni har sökt. Inte bara Bauhaus, utan är det ekonomiassistent, är det controller, är det butiksbiträde. Ni ska precisera. För det är så jag har blivit upplärd på tidigare socialkontor. Där vi hade gruppchef. Och gruppchefens arbetsuppgift är att verifiera att socialsekreterarna kan sitt jobb. Gruppchefens arbetsuppgift är att gå in och kolla rättssäkerheten, läsa journalanteckningarna från socialsekreterarna, gå in och läsa besluten. Men att även pusha på och hjälpa socialsekreterarna. Och det är det som fattades i den här kommunen. Och där har vi förklaringen till varför föregående handläggare bara satt och betalade ut försörjningsstöd. Av de här 60 klienterna som jag hade, och bara det är alldeles för mycket. Man ska inte ligga på 60 klienter på ekonomiskt bistånd. Man ska ligga på drygt 35 stycken som max. Så att den här kommunen vill spara in pengar. Och tänkte att vi anställer färre socialsekreterare. Vi anställer ingen gruppchef, så sparar vi in pengar. Och då låter vi arbetsbördan vara högre för socialsekreterarna. Det är min vilda gissning. För jag kan inte hitta någon annan förklaring till varför. Och det är också en fråga om rättssäkerheten, att snåla och inte ha en gruppchef. För hade de haft det så hade de här problemen inte uppkommit. Men i alla fall, alla 60 klienter får brev. Och av 60 klienter är det 3 stycken som ringer in på min andra vecka på mitt vikariat. Det vill säga på min dåvarande chefs första vecka som chef. Hon var alldeles nyanställd i den här kommunen. Hon har då inte läst sig in om de här bidragstagarna. Hon kan ingenting om dem. För hon är så pass nyanställd. Så när hon får de här samtalen, att jag är otrevlig i tonen, att jag är aggressiv, så tror chefen på de här klienterna istället på mig. Fast hon har ringt min före detta chef på ett tidigare socialkontor. Som jag hade fått bra referenser när det kom till kundbemötandet. Så väljer den här chefen att hellre tro på långtidssocialbidragstagare. Av de här 3 som ringde in så var det en som var etnisk svensk. Det vill säga lika svensk som du, Thomas. Född och uppväxt i Sverige. Hon hade gått på bidrag i 21 år i rad.
Och den andra som ringde in och klagade hade gått på bidrag i 20 år i rad, aldrig lärt sig svenska, men däremot blivit svensk medborgare och aldrig arbetat. Och den tredje som ringde in, och det var ju hennes kompis då som ringde in, hon som inte kunde svenska. Och den tredje som ringde var också etnisk svensk och inte arbetat på 10 år. Om samtalen hade varit inspelade så hade min chef kunnat höra att jag inte var otrevlig. Men eftersom samtalen inte spelades in, eftersom chefen hellre valde att tro på dessa långtidssocialbidragstagare, så fick jag repressalier. Chefen kom in till mig på min andra vecka på mitt vikariat och jag upplevde det som ett hot. Hon kom bara in och sa till mig med en sträng röst: jag vill inte ha en enda till klient som ringer in och påstår att du är aggressiv. Jag står totalt avväpnad. Jag säger till min chef att det är bara tre som har ringt av 60 klienter. Det är inte mycket. Varpå chefen fräser åt mig och säger: det är inte alla som har den mentala orken att ringa till chefen och klaga. Alltså det är en förolämpning för mig. För då menar hon på att det är 57 andra klienter som tycker illa om mig. Och när jag frågade chefen: har du läst in det på de här bidragstagarna, de här klienterna, vet du ens vilka de är? Då fick jag som svar: jag har inte lärt mig datasystemet än. Det var ju hennes första vecka som chef. Och det är ingen ursäkt. Där har vi en inkompetent chef. En chef som är ny på jobbet, som har ryggrad och som tänker på rättssäkerheten, skulle ha tänkt: jag har precis ringt till Marias gamle chef, där hon jobbade för 6 veckor sedan, för jag var arbetslös i 6 veckor mellan de här två anställningarna. Och hon fick bra referenser när det kom till klientbemötande. Det kan inte vara så att hon plötsligt började vara otrevlig. Vad skulle hon vinna på det? Nu gör vi som Maria säger, vi går in till arkivet och tittar på bankkontoutdragen. Är de undermåliga som Maria påstår? Har de bara sökt 5-8 jobb i månaden i den här lilla kommunen? Har de ens lämnat in bankkontoöversikt? Det föll inte den här chefen ens in och tänka att hon skulle gå och titta och verifiera. Det föll inte heller chefen in och tänka: jag kan ta personnumren på de här klienterna och fråga vilken socialsekreterare i hela min armé av administratörer och socialsekreterare som hon hade till sitt förfogande. Att skriva ut journalanteckningen, skriva ut aktualiseringen som är på 2 sidor, skriva ut den ekonomiska grundutredningen som är på 4 sidor, skriva ut arbetsplanen som är på 1 sida. Hon hade minst 10 sidor att läsa per klient för att bilda sig en uppfattning. För att göra en väldigt lång historia kort, och det är en väldigt smärtsam historia, för jag fick uppsöka sjukvården 5 gånger under den här korta anställningen. Jag var så rädd för min chef. För jag kunde inte motbevisa att jag inte var otrevlig. Så jag började vid varje gång jag skulle ge ett avslagsbeslut eller skulle be om komplettering, så fick jag be mina kollegor att komma in och vara vittnen. Jag fick sätta på högtalaren på telefonen. När jag skulle ge ett avslagsbeslut så visste ju inte klienten om att jag hade ett vittne i form av en arbetskollega. Men jag var rädd. Jag hade sömnsvårigheter. Det här var ett vikariat. Det var inte fast anställning. Så då blev ju chefen irriterad på mig för att jag hade kollegor som fick vara vittnen. Och då sa jag till chefen: det är ju du som har stressat upp mig. Du väljer att inte tro på mig. Och för att göra en lång historia kort, jag blev borttagen mina 60 klienter. Jag blev försatt i arkivet som straff, för att det gick liksom inte mellan chefen och mig längre. Hon hade inget förtroende för mig. Och de fick en ny socialsekreterare. Medan jag var i arkivet och gjorde pappersarbete, så fick en ny socialsekreterare ärva alla mina 60 klienter. Och Thomas, det gick bara 1,5 vecka så hade samma klienter, och jag betonar samma, SAMMA, som hade ringt och klagat om mig, ringde och klagade om socialsekreteraren efter mig.
Då kontaktade jag chefen igen. Och då säger chefen, de klagade om ditt tonläge, Maria, att du var aggressiv i tonen. Men den nya socialsekreteraren klagade om över handläggningen. Att de tycker det är jobbigt att det är 10 handläggningsdagar. Och då kommer vi till det här daltandet. Så hon menar att en person som har uppburit försörjningsstöd i 21 år i rad, respektive 10 år i rad utan avbrott, inte redan känner till att det är 10 handläggningsdagar. Det är klart att de känner till att det är 10 handläggningsdagar. Jag skrev ett brev till socialförvaltningschefen, ett mejl. Jag tycker att arbetsmiljön är obehaglig. Jag mår dåligt på jobbet. Jag har ångest. Jag behöver ett möte med socialförvaltningschefen, för din underchef har inget förtroende för mig. Socialförvaltningschefen skrev till mig, och jag har bevis i mejlet, att jag får fixa det här problemet själv. Det här får jag fixa själv. Så skriver socialförvaltningschefen till en vikarie. Att du ska lösa det här problemet själv. Med min chef. Den här Jag har varit chef och arbetsmiljön. ledare så pass många gånger så att så här kan det ju inte fungera om cheferna är rätt utbildade. Det här verkar ju vara en helt Precis. inkompetent ledning uppifrån och ner. Jag har mejlbevis på detta. Så att jag fick tillkalla, och då fick jag uppsöka sjukvård. Jag var mentalt nedbruten. Så läkaren fick skriva ut starka antidepressiva tabletter för att jag överhuvudtaget skulle orka gå till jobbet. Du går alltså till jobbet istället för att bli sjukskriven. Det tyder ju på att du har en viss moral. Ja, jag ringde a-kassan och frågade, vad händer om jag sjukskriver mig? Och då sa a-kassan att då när du blir arbetslös så kommer det skulle påverka min a-kassa. Så det var också ekonomiska skäl. Men jag hade informerat min närmsta chef och mellanchefen ovanför henne, individ- och familjeomsorgschefen. Och jag hade då informerat socialförvaltningschefen att jag har ångest på jobbet. Jag kommer till jobbet med hjärtklappning, jag har sömnsvårigheter. Jag är bokstavligen rädd varje gång jag ska ge ett avslagsbeslut, så att jag måste ha kollegor som är vittnen. Så här ska det inte gå till på att det ska vara ett lotteri vilka chefer man får. Och det slutar med att jag blev utköpt. Man tyckte på den här kommunen att det är lättare att köpa ut Maria Rennestam med ett avgångsvederlag på 4 månader än att vi löser problemet, för att den här chefen var ju nyanställd och hon var ju fastanställd. Så henne är det svårare att göra sig av med. Och där går jag på antidepressiva tabletter och jag vet, jag gråter varje dag. Jag får inte prata för mycket om det, Thomas, för jag Nej, går jag igång förstår och det, ser Maria. att ja, det Jag har fattar. påverkat mig, fast det har passerat 2,5 år senare, så har det påverkat mig. Väldigt smärtsam historia. Väldigt smärtsam. Jag vill även lägga till att då hade en klient ringt till mig som hade fått ett avslagsbeslut. Och han var faktiskt, hör och häpna, glad över hur pedagogisk jag var när jag gav ett avslagsbeslut. Så han gav mig beröm. Och då sprang jag runt här och mådde psykiskt dåligt och tänkte, jag vill ju att han ska ringa min chef och tala om att han är nöjd med mig trots sitt avslagsbeslut. För det har aldrig hänt mig att jag har gett ett avslagsbeslut och personen har gett mig beröm. Alltså det finns inte. Men han var så glad över hur pedagogisk och hur bra jag förklarade det här avslagsbeslutet. Och då sa en kollega till mig i den här kommunen att du ska inte ringa honom och säga att han ska ringa vår chef. Men däremot kan du ringa honom och ge honom, alltså berätta hur glad du blev över att han gav dig konstruktiv kritik trots avslagsbeslutet. Men det kan du inte göra först förrän han inte ansöker mer om försörjningsstöd. Den dagen han inte längre är i beroendeställning till dig så kan du ringa honom. Men säg inte att han ska ringa chefen. Och det var ett väldigt gott råd. Och hör och häpna, ungefär 2 veckor senare så får den här klienten ett arbete och ska inte återansöka om försörjningsstöd. Och då
hämtade jag min kollega som gav mig det här goda rådet och sa jag vill ringa honom nu. För det ska man alltid göra när man avslutar ett ärende. Man ringer och säger hej då, nu tar jag bort dig och nu kommer du arkiveras och gallras. Och tack för den här tiden, jag önskar dig all lycka till. Det är väldigt vanligt att man gör det som socialsekreterare. När någon säger jag ska inte ansöka om min försörjningsstöd. Och då satt min kollega och lyssnade på det här telefonsamtalet som jag ringde. Och ha då i åtanke att han var inte i beroendeställning gentemot mig längre, eftersom han hade fått ett jobb. Och jag sa aldrig till honom, ring min chef. Men däremot sa jag, det var ju min förhoppning att han skulle göra det. Men jag sa till honom, jag har fått klienter som har ringt och klagat hos min chef, för de tycker att jag är för sträng. Och därför vill jag tacka dig extra mycket för att du gav mig konstruktiv kritik, trots att du fick ett avslagsbeslut. Sen sa jag ingenting mera. Jag sa aldrig ring min chef. Det var ju min förhoppning att han då skulle nappa på idén implicit och ringa chefen. Men det gjorde han inte. Däremot så råkade min kollega försäga sig till chefen att Maria har ringt den här klienten. Hon ville ju att han skulle ringa dig och ge Maria beröm. Och det var det som föranledde till att alla mina klienter togs bort. Och jag menar att ja, men nu med facit i hand så var det kanske inte så smart att jag ringde det telefonsamtalet. Men var det ingen rök utan eld? Jag kom till jobbet ängslig, rädd, sömnsvårigheter, behövde vittne vid avslagsbeslut. Och när en människa är rädd så tänker man inte logiskt. Så det var fel av mig att ringa det samtalet, det har jag insett i efterhand. Men jag sa aldrig till honom, ring min chef. Och han var inte i beroendeställning längre eftersom han hade fått ett jobb. Men jag vill lägga till en viktig sak. När Ja. jag mådde dåligt på jobbet så tröstade en av mina kollegor mig. Och nu, håll i dig nu Thomas. Då säger han till mig att han har råkat ut för exakt samma sak på samma skånska socialkontor när han gav avslagsbeslut. Fast med föregående chef. Jag hade ju en chef som var ny, men chefen innan henne hade då misstänkliggjort min före detta kollega när han fick tre stycken klienter som han hade gett ett avslagsbeslut för eller på. Då ringde de hans dåvarande chef i samma kommun, samma skånska kommun. Och de påstod att han var otrevlig. Och detta ledde Mönstret till. återkommer här alltså. Ja. Och det ledde till att han sjukskrev sig i 3 veckor. Och där, Thomas, föll polletten ner i huvudet på mig, för jag är trögfattad. Jag sprang alltid runt och tänkte, varför har föregående handläggaren bara suttit och betalat ut försörjningsstöd? Utan att man fått in rätt underlag. Men när han berättade för mig att samma chef, alltså chefen innan den här chefen, hade skällt ut honom och misstänkliggjort honom och trodde hellre på de klienterna som fick avslagsbeslut, långtidssocialbidragstagare också. Då förstod jag, så nu gissar jag Thomas, jag påstår inte att det är så här, men jag gissar att min kollega, han som slutade, han såg ju då att den andra kollegan var sjukskriven och att han fick en fet utskällning för att han hade gett avslagsbeslut. Och då måste ju den här killen ha tänkt, okej, jag vill ha bra referenser. Jag vill ta mig till nästa arbetsplats. Hur gör jag det? Jo, genom att inte en enda klient ska ringa min chef och påstå att jag är aggressiv. Så jag ger alla bifall. Alla får pengar. Jag kan inte hitta en annan förklaring till varför han satt och betalade ut. Får jag fråga dig, blev du godkänd av din nya chef när du betalade ut ersättningar till alla utan att egentligen lägga till något extra att de borde göra mer för att kunna få bidragspengar? Menar du första månaden? Ja, eller då när du beviljade alla ersättning. Jag beviljade alla ersättning första månaden som jag tog över rodret. För jag kände, jag kan inte skuldbelägga de här. För här är det socialmyndigheten som har gjort ett fel med sin slapphet. Så då beviljade jag alla. Men då vill jag betona att chefen, den här nya chefen, hade inte börjat än. Hon började ungefär 9 arbetsdagar efter att jag började.
Så jag tog ju tag i det här, det var det första jag gjorde. Jag tror det var min andra arbetsdag. Då hade inte den här nya chefen börjat än, hon som skällde ut mig och hotade mig. Så det brann ju knutan. Jag kände, här finns ingen tid att förlora. Utan jag skickar iväg det här myndighetsbrevet till allihopa och berättar vad som komma ska i framtiden. Det som hände var ju att när chefen hade varit inne och hotat mig, så kom det in en till, en fjärde klient. En svensk. Etnisk svensk också. Så han kom in i receptionen och då hade jag en kollega till mig som var med mig för att hon var administratör och receptionisten var sjuk den dagen. Så då hoppade hon in som receptionist. Han står och skäller på mig att han vägrar lämna in bankkontoutdragen. Då hade han blivit beviljad första månaden, så det här var min andra månad när jag sa att så här höjer vi ribban nu. Och han bara sa till mig, framför min kollega som var vittne, om inte du betalar ut de pengarna till mig nu, så kommer jag ringa din chef och säga att du är elak. Alltså han spottade ur sig ordet elak. Inte, jag kommer ringa din chef och säga att du är jobbig för att du börjat ställa krav att jag ska lämna in bankkontoutdrag. Det nämnde han inte, utan jag ska ringa och säga att du är elak. För det är det här att elak, då får man inte vara som socialsekreterare. Och det ska ingen socialsekreterare vara. Och jag har aldrig varit elak. Men de är inte dumma i huvudet. De här är femfaldiga guldmedaljörer i OS. De vet precis vilka knappar de ska trycka på för att få sina pengar. Detta är deras levebröd som de har hållit på i 21 år i rad. Den andra i 10 år i rad. Den andra i 20 år i rad som inte lärt sig svenska. Och den fjärde i 19 år i rad etnisk svensk. Så jag blev ju rädd. Och jag blev den här socialsekreteraren, den här tjänstemannen som jag alltid föraktat. Jag blev den som jag kände, okej, du får dina pengar. För min chef kommer aldrig tro på mig att jag inte varit otrevlig, oavsett om jag har ett vittne bredvid mig. För då, chefen var ju redan sur på mig för att jag sprang runt med vittnen. Så att jag, han fick sina pengar. Och när jag sen på det här fackliga mötet som är inspelat, jag spelade in det fackliga mötet, så berättar jag det här för chefen. Jag har varit så rädd för dig att jag nu till och med betalade ut pengar på felaktiga grunder. För att jag blev rädd, för jag visste att du inte skulle tro på mig. Och då sa chefen, det är inspelat. Jag kan inte ha dig som anställd, Maria, om du springer runt och är så rädd för mig att du betalar ut försörjningsstöd på felaktiga grunder. Jag kan inte ha dig här som socialsekreterare, för då vet jag att du inte betalar ut. Vilken Rätt så. psykopat måste jag säga. Den där chefen verkar vara en psykopat istället för en bra offentlig chef. Det jag vill säga, nu råkar jag komma i lite fel ordning här, Thomas. I början av ljudfilen för det här fackliga mötet, inspelat, så säger chefen precis tvärtom. Då säger chefen, Maria, vi har haft det här samtalet innan och jag har sagt till dig att du kan inte ha för höga förväntningar på klienterna. För om du har för höga förväntningar så kommer de gå emot dig. Du måste gå i allians med dem, lära känna dem. Och du får inte pusha på dem för mycket. Detta säger chefen i det fackliga mötet, initialt av mötet, Vad sa, inspelat. men får jag bara fråga, vill inte facket hjälpa dig där då? Eller vem sida ställer sig fackföreningen på? Inkompetenta, facket Vision, totalt inkompetenta, jag vill inte ens prata om dem. För jag fick ingen hjälp. De har gått i maskopi med cheferna. Men fick inte du något stöd av dem? Nej, jag fick inget stöd från facket. Vad är det för Jag mening har att vara lust med i att stämma fackföreningen om facket. man inte får De stöd? totalt värdelösa. Jag fick koppla in en arbetsrättsjurist som kostade mig 2250 kronor i timmen. Facket är svaga, ryggradlösa. De vill inte hamna i polemik med arbetsgivaren. För de kan behöva arbetsgivaren i framtiden. De kliar varandra på ryggen. Men det jag skulle säga var att den här chefen säger ju i början av ljudfilen från det fackliga mötet att jag inte får vara för hård mot klienterna. Jag måste gå i allians med dem. Jag kan inte ha för höga krav på dem.
Och sen när jag senare i ljudfilen under mötet erkänner att jag varit så rädd för dig att jag faktiskt betalade ut pengar till honom, trots att han inte ville lämna in bankkontoutdraget, då får jag utskällning från henne. Detta under ett och samma möte, inspelat. Så hon säger först till mig att du ska inte ställa för höga krav, lära känna dem, gå i allians med dem. Och sen när jag då erkänner mitt misstag, att jag var så rädd att jag ändå betalade ut pengar, då får jag skit från henne. Då var det fel. Det var ju precis det rådet hon gav mig i början, att jag Ja, inte men skulle ställa för höga krav. det är så här psykopater agerar. Det är därför de blir chefer på olika ställen. Och de blir chefer för att deras chefer som anställer dem är precis likadana. Det är därför du får in sådana chefer. Hade telefonsamtalen varit inspelade så hade min före detta kollega inte behövt sjukskriva sig i 3 veckor när han gav avslagsbeslut. Jag är säker på att föregående handläggare vars ärende jag tog över hade kunnat ställa högre krav. Och jag hade inte blivit arbetslös och fått gått på antidepressiva tabletter. Och det är därför jag vill betona att detta utgör ett hot mot demokratin i Sverige, beroende på vilket lotteri till chef man får. Om man får en människa till chef som är ryggradlös, som är rädd, ängslig, ny på jobbet, vill inte göra fel. Sin första vecka på jobbet, då ska vi offra vikarien. Jag har aldrig hört telefonsamtalen, men jag tror på långtidssocialbidragstagarna. Trots att jag fick bra referenser från föregående socialkontor, där jag hade jobbat 6 veckor innan den här anställningen. Jag fick tillräckligt bra referenser när det kom till kundbemötandet för att den här chefen anställde mig. Får jag bara fråga det här. Vet du om det är fler socialsekreterare i Sverige som också tycker att de har en jobbig situation, antingen med klienter eller med chefer, eller att de har blivit behandlade precis som du har blivit behandlad? Alltså det finns ju, jag kan ju ta fram min bok igen. Om ni köper min bok, En socialsekreterares bekännelse på Bokus.com, så har jag ju skrivit om rädslan och ängslan inom myndighetsvärlden och tystnadskulturen. Och jag har tagit del av rapporter och från statens offentliga utredningar. Det är regeringskansliets tjänstemän som skriver de här rapporterna. Så det är väldigt tillförlitlig källa. Där skriver de att de har intervjuat socialsekreterare. De har även intervjuat människor, handläggare inom Kronofogden och Försäkringskassan. Så Försäkringskassan känner samma krav. Alltså de känner samma press att det ska betalas ut pengar. Så det här är mycket vanligt. Men jag vill också säga att om man jobbar på Migrationsverket eller Kronofogden som handläggare, så har man det bättre ställt, för de spelar in telefonsamtalen. Det är fantastiskt. Jag har sökt jätte, jag har varit på flera jobbintervjuer hos Kronofogden. Migrationsverket ringer aldrig in mig på jobbintervjuer, men Kronofogden har varit på. Jag har velat jobba länge på Kronofogden, men jag kommer inte vidare än på jobbintervjuer. De spelar in telefonsamtalen och då blir det inte ord mot ord. Och då utsätts inte rättssäkerheten och demokratin i fara. Därför att när den här chefen kom in och hotade mig på det här socialkontoret: du kan inte ställa för höga krav. Men är det för högt krav att ställa att du ska lämna in ett bankkontoutdrag så jag kan läsa vem som har skrivit under? Eller förlåt, vem som är bankkontoinnehavaren? Jo, men det kan du ställa som krav, sa chefen. Men du får inte ställa det som krav på direkten. Du måste lära känna dem, Nej, det vinna här över låter deras ju som en förtroende till soppa. dig. Då säger hon i ljudfilen också från det fackliga mötet. Och på det fackliga mötet så frågar jag, inspelat, så frågar jag chefen, men då betyder det ju att jag kommer tumma på rättssäkerheten. För att jag kan ju inte lära känna 60 klienter på en månad. Så de jag inte har lärt känna, så de klienterna som jag inte har lärt känna, då kan inte jag ställa som krav att de ska lämna in bankkontoutdrag. För jag har inte lärt känna dem enligt det. Jag måste gå i allians med dem innan jag ställer krav. Och så tjafsar chefen och jag om detta och jag får inget svar från henne. Du har Men ju det måste... börjat, Maria, du har ju börjat med namninsamling nu.
Ja. Och jag tänkte, ska vi kika på den, var vi kan hitta den? För att det här kan ju bli en hjälp, Maria, att sätta press på myndigheter och framförallt se till så att människor som jobbar inom, eller som socialsekreterare, kan få en större, bättre Arbetsro. arbetsmiljö Ja. och en rättssäkerhet som heter duga, precis som många andra myndigheter. Ska vi ta och titta på den då? Här har vi din hemsida, Maria. Nej, min Ja, Facebook-sida. förlåt, ja, din Facebook-sida är det. Vissa använder ju Facebook-sidan som hemsida, men det här är din Facebook-sida. Här ser man vad man ska söka efter. För att om du ska komma åt och kunna vara med och skriva på den här namninsamlingen för socialsekreterare och deras arbetsmiljö och framförallt rättssäkerheten, att saker och ting ska gå rätt till i alla situationer och att alla ska bli lika behandlade. Då Får söker jag man upp där, till en Maria, och sak? sen kan man komma in och se namninsamling. Ligger den längre ner, eller? Ja, scrolla ner på min Facebook-sida. Och där är Där texten här också. är texten. Och så Och då står det så scrolla ner. här, vänligen skriv under att telefonsamtalen till socialkontoret ska spelas in och jag kommer att sända detta till riksdagen. Skriv under och dela. Det är ju ganska bra, tycker jag, att man gör den här insatsen. Och så här ser då namninsamlingen ut. Telefonsamtalen till socialkontoren måste spelas in för att öka rättssäkerheten. Och då har vi några som har gillat det här ser det ut som. Och så har vi då själva länken här. Man kan klicka på denna, man kan dela den också ser jag. Och Och om man det är delar denna viktigt. så kan fler Ja. skriva på. Ja, du kan ju dela det på din egen Facebook-sida. Och är du Ja. känslig och inte vill dela politiska saker så kan du ju dela och skicka direkt till privatpersoner. Ja, just det. Ja. Till dina kompisar till exempel. Och detta handlar ju om rättssäkerheten. För det är ju ett direkt hot mot demokratin när man har en chef som kommer in och hotar en. Ja, Och just det. hämmar en från att följa socialtjänstlagen. Att inte ställa sådana krav förrän du har lärt känna alla dina 60 klienter. Och byggt allians med dem. Jag är inte där för att vara deras kompis. Ska vi kan ta och fundera lite grann över detta också. Hur många har skrivit på den här namninsamlingen hittills? Är det flera hundra eller? Hittills, ja, hittills är det nu i talande stund är det 306 stycken. 306, 306 stycken. Och sen vill jag bara säga en sak, att det kan också vara mycket bra för den enskilde som uppbär försörjningsstöd. För det kan faktiskt finnas socialsekreterare som är otrevliga. Så det här är inte bara för att skydda arbetsmiljön för socialsekreterarna, utan det finns faktiskt människor som har blivit utsatta för elaka socialsekreterare som har sagt en sak och sen när det har kommit till kritan, nej det där sa jag aldrig, du kommer aldrig få de pengarna eller något sånt där. Och då är det ord mot ord. Och då är det bättre att ha bevis, för då ökar man rättssäkerheten och sakligheten också. Jag ska göra som så, Maria, att jag kommer att i slutet på det här programmet lägga ut ditt namn, vad man ska Ja. söka på Facebook för att komma i kontakt med dig. Det är ju Maria Rennerstam. Kan du bara scrolla upp lite, är du snäll, så ser Ja. man hur min bak, det där med skjutningarna, ihjälskjutningar 2023, så ser de, här, det var så det såg ut, det är den. Okej. Vi ska kanske inte ha ihjälskjutna socialsekreterare i bild här, utan vi ska bara ha Maria Rennerstam här. Ja, Så att men. du förstår skämtet, hoppas Ja, jag fattar. jag. Men det är alltså Maria Rennerstam man söker efter på Facebook för att komma i kontakt med dig. Där finns kanske andra människor som skulle kunna vara dig behjälplig. Kanske någon som upplever samma situation som dig, som vill komma i kontakt med dig. Och då kan de nå dig på Facebook, Maria Rennerstam. Och så kan ni försöka Absolut. bygga nytt tillsammans. Men det jag vill säga är att jag vill inte ha vänförfrågningar. För det finns människor som skickar en vänförfrågning och så skickar de inget mejl. De skriver inte vilka de är. Utan, och jag kommer inte godkänna vänförfrågningar.
Utan ni får jättegärna skicka meddelande till mig på Messenger. Jag svarar gärna på dem, men jag vill inte liksom bli vän med människor jag inte känner. Utan det kanske man kan bli längre fram. Hur ska man göra för att komma i kontakt med dig då? Man ska inte söka Man kan skicka vänförfrågan. Messenger. Man kan Skicka skicka ett på meddelande, okej. meddelande på Messenger. Det är helt okej. Okay. Det får ni göra. Hjärtligt välkomna. Men inte skicka vänförfrågningar, för jag kommer liksom inte godkänna dem. För jag godkänner inte med folk jag inte känner. Nej, det är förnuftigt. Det borde fler göra. Hur går vi vidare nu? Du har boken En socialsekreterares bekännelser som jag hoppas att många kan läsa. Och dessutom har vi då namninsamlingen. Namninsamlingen ska vi ju se till så att den blir väldigt påfylld. Kan man gå in på din Facebook-sida utan att vara vän med dig och klicka i den här enkäten Det då? kan man. Vad Får jag bra. bara lägga till en sista sak, Thomas? Japp. Jag ska prata snabbt för att minuterna håller på att passera här. Det var samma chef på det här socialkontoret, och jag har skrivit ett av ärendena här i boken. Det var samma chef som på det. Det var ju tre klienter som ringde och klagade, varav en var invandrare och inte lärt sig svenska på 20 år. Och när jag inte förstod vad den här invandrarkvinnan sa i telefonen, så kom hennes kompis till undsättning och sa med förvånad röst: "Vet du inte vem hon är?" "Nej, jag har bara varit här i drygt 1,5 vecka, för det var min andra vecka på mitt vikariat." "Ja, men det är hon som inte har lärt sig svenska på 20 år." Och jag är så förvånad. "Va? Har hon inte lärt sig svenska på 20 år?" säger jag som en upprepning. Den människan jag är, så upprepar jag med förvånad röst. Det räckte. Den här klienten ringde min chef tillsammans med sin svensktalande vän. Inte bara en dag, inte bara 2 dagar, utan 3 dagar i rad pratade de med min dåvarande nyanställda chef. Och den chefen kom in till mig på min andra vecka på mitt vikariat, på chefens första vecka som chef, och tvingade mig att boka tolk och mötesrum. "Du ska be den här klienten om ursäkt, för hon känner sig kränkt av dig, för att du sa, är det hon som inte lärt sig svenska på 20 år?" Jag bara upprepade vad hennes vän sa jag till chefen. Vad hände sen? Jag fick ju be den här människan om ursäkt, och chefen satt bredvid mig, och tolken var där, och jag fick be den här klienten om ursäkt. "Förlåt om jag på något vis har fått dig att känna dig kränkt när jag bara upprepade vad din vän sa. Har du inte, att det är hon som inte lärt sig svenska på 20 år." Så med den här chefen och den skånska kommunen kan jag tala om att man får inte vara människa. Som socialsekreterare så får du inte vara människa. Som vikarie får du inte vara människa. Du ska vara en maskin. Mycket förnedrande. Och det här infekterade ju relationen mellan min chef och mig. Och det var då de insåg, ledningen, att vi köper ut Maria Rennestam. Hon är bara vikarie. Vi struntar fullkomligt i att hon går på antidepressiva tabletter och uppvisat sjukvårdsintyg att hon har mått psykiskt dåligt under vår ledning. Hon är bytbar. Vi tar bort henne. Så viftar bort henne nu här. Struntar fullkomligt i hur hon kommer må på nästa arbetsplats. Jag är en förstörd människa efter det här. Min nästa arbetsplats så kommer jag ha en anställning där man spelar in telefonsamtalen. För jag kommer aldrig mer utsätta mig för den risken att bli oskyldigt anklagad att vara aggressiv, och jag står totalt avväpnad. Jag kan inte visa någonting. Jag kan förstå dig, Maja. Vi ska göra som så också att jag hoppas att det är många som kommer att hjälpa dig i din kamp att få alla telefonsamtalen inspelade som går då till socialsekreterare. Och jag hoppas att namninsamlingen blir framgångsrik. Tack, det är mitt strå till stacket, för att jag försöker göra något produktivt av den här smärtan jag bär på fortfarande. Jag har inte mentalt återställt mig från detta. Det har jag inte. Jag söker arbeten och kommer inte ens på jobbintervjuer för arbeten som inte kräver akademisk utbildning.
Och när jag söker arbeten som kräver akademisk utbildning, då ansåg man att referenserna som, alltså från tidigare socialkontor är för gamla. Så att jag är, och detta struntar den här kommunen i. Att jag har farit illa och fortfarande är arbetslös, fast det har gått 2,5 år sedan. Arbetsförmedlingen hjälper inte mig, för jag har ingen diagnos, jag är svensk, jag är högutbildad. Mycket tråkigt att höra. Nej, så att det här, jag kan säga till dig, det här är smärtsamt för mig. Jag kämpar för att inte gråta, Thomas, men det här är mycket Jag förstår smärtsamt. det. Och jag försöker göra något gott av detta. Så snälla, hjälp till med namninsamlingen så jag kan skicka det till ledamöterna i socialutskottet så de får stifta en ny lag om att telefonsamtalen ska spelas in. För ingen handläggare ska behöva må psykiskt dåligt beroende på att det är ett lotteri vilken chef du får. Vet du vad jag tror? Jag tror också att det finns säkert många som jobbar i den här verksamheten som också skulle kunna tänka sig att anställa dig för att du använder socialtjänstlagen på det sätt man ska göra. Och rättssäkerheten är någonting du vill tillämpa. Så du har ju många rätt, Maria. Och jag hoppas ju att om det är några arbetsgivare som ser det här programmet som jobbar inom den här verksamheten ska ni veta att Maria är förmodligen den ni söker om ni ska ha lite ordning och reda på jobbet. Det får gärna vara någon annan verksamhet. Det behöver inte vara socialkontoren. Det kan vara ett försäkringsbolag. Jag kan säga att jag har en ryggskada så att jag kan inte hålla på med arbete som är för tungt. Men administrativt jobb, jag har en examen i statsvetenskap, jag är inte socionom. Jag bor i Malmö. Så jag kan pendla, men jag tänker inte flytta. För jag har flyttat till 4 olika städer för vikariat som socialsekreterare. Vikariat. Så jag tänker inte flytta mera. Och eftersom jag inte är socionom så har jag inte fått möjlighet till fast anställning. Utan jag har bara ramlat in på ett bananskal. Så jag har väldigt hög arbetsmoral. Där jag har känt att det är viktigare att jag får ett arbete. Så jag är villig att mobilisera mig och flytta. Men nu känner jag att jag har fått nog. Nu, jag har flyttat till 4 olika städer för vikariat. Så jag vill ha min bas i Malmö, men jag kan definitivt pendla. Det är ju fantastiskt. Hade jag varit arbetsförmedlare så hade jag jublat om jag hade hört människor som dig, Maria. Det hade ju inte varit några problem egentligen att få ut dig någonstans. Utan det är kanske referenserna då de säger att de är lite för gamla. Men jag skulle nog testat och plocka in dig på ett jobb som du har kompetens till, definitivt med tanke på att du har de meriter du har också, akademiskt och erfarenhetsmässigt. Jag hoppas och önskar dig lycka till, Maria, och är det så att vi får många tittarfrågor så är min fråga till dig också, är du sugen på att komma tillbaka och svara på tittarfrågor? Absolut en uppföljning, absolut. Snälla, köp min bok och stöd mig. Och skriv under så att vi kan öka rättssäkerheten så att det inte är ett hot mot demokratin beroende på vilket lotteri till chef man får. Tack så Det får mycket, bli sista Thomas. orden. Ha det gott så länge, Hej Maria. Sköt om dig. då.